Och Lam missar. Nu känner Filip Lam. Stödjer benet, glider undan. Och Gündoğan. Ut andra hållet. Xabi Alonso. Xabi Alonso, titta. Det är nästan identiskt med vad Filip Lam gör. Kel och sen. Den grova missarna är från Filip Lam och Xabi Alonso. Kel håller sig på fötter. Och han tar den! Straffar missar Bayern München. Den är inte bra slagen nu. Och Hummels! Han dyker dit och får ner. Neuer i man, han missar! Fyra raka straffmissar! Och det är slut. Det är över för Bayerns del. Och Dortmund har slingrat sig ur läget och Dortmund tar sig till final. Och Pep Guardiola får ingen trippel den här säsongen. Där en glädjestrålande Jürgen Klopp vet att drömmen om en titel under de sista veckor som Dortmund-tränare lever vidare med.